jag gör så här bara för att när man gör paella så vill man inte ha såna här. Havskräftorna till exempel som är, kommer direkt och de doftar hav. Det är fantastiskt. Jag älskar dem, men de är lite stora. Så att man ska liksom kunna ta en portion. Och därför vill jag ha de här bitarna lite mindre också. Så. Idag är vi hemma hos Per Morberg. Kom här nu, Kapten Mat, så ska du få titta på mig. Kom här. Oj, oj, oj. Det här är alltså källan till allt. Till all ondska som han har strött här runt omkring. Han har äntligen fått mig att ställa upp på det här. Så nu är vi på Törgården idag. Och jobbar på Per Morbergs stekhäll. Som vi inte behöver nämna. Överhuvudtaget. För det är mest för att det är trevligt att laga mat ihop. Men då tänkte jag, då sa jag till dig när du ringde. Nej, men jag vill inte vara med på det här. Du ser ut som Viggo i rederiet. Som jag gjorde en gång i världen. Och så står du och lagar mat på min stekhäll. Det är liksom inte... Det här är inte friskt. Det är en sjuk människa jag har med att göra. Och sen så förstod jag att du var det också. Ja. Då tänkte jag att ja, men då går det väl bra. Ja. Då är det okej. Okay. Ja, precis. Så att, efter mycket om och men så träffas vi idag och lagar lite mat tillsammans. Och det kan vi bjuda på. När du är så snäll och kommer hit med vackra skaldjur och fina grejer. Så att vi ska helt enkelt göra en klassisk paella. Vilket den här lilla runda tefatet lämpar sig till. Så då gillar jag att börja med att bryna kycklingen. Och sen en riktig sån här chorizo. Som man skivar tunt. Så ska vi lyfta ut och krydda på det lite grann. Så jag tar det frö om frö. För det här är ju faktiskt en rätt som väldigt många suktar efter och kanske inte riktigt vet hur man lagar eller. Som man kanske är lite rädd för, men som är väldigt festlig och kunna ta fram när man får gäster så här på sommaren. När man till exempel har kalas så kan man göra en stor grej ute i trädgården. Och så kan folk gå och plocka. Ja. Och sen blir det att man sitter och dricker vin och småpratar. Och så plötsligt man kommer till lunch. Eller ett på eftermiddagen. Så plötsligt klockan 5:30. Då ligger det där kvar. Ja. Då kan du bara dra på hällen och gå liksom och smånabba lite. Så det är en väldigt trevlig skolavslutningsrätt. Och också en umgåsrätt. Ja. Och sen kan det också vara så faktiskt att man har till nattamaten också. Eller hur? Så är det. Man kan göra det som en ren supé. Ja. Ser du nu att de där går väldigt fort? Ja. Där kan vi vänta på dem. Ska vi dra på lite salt? Och... Ja, vi ska ha salt och peppar och så ska vara chili. Men vi skulle också ha ett avläggningsfat sen så småningom. Ja. Vi drar upp dem på sidan bara. Nej, jag vill ha tomt här när jag jobbar. För att kunna göra åt pannan. Vad är det där för någonting? Nej, det vill jag inte ha. Vad salt har riktigt så att det... Ska jag börja hacka lite lök eller? Ja, du ska hacka allt som allting. Finns där. Ja, underbart. Jävla skönt att ha en assistent. Ja. Så. Men den här chilin, det är ingen sån här rökt chili. Det är rökt paprikapulver. Spanskt rökt paprikapulver. Det är bara att krångla med smaken. Chipboll och sånt där skit. Värsta jag vet. Det är så mycket konstigheter när folk ska hålla på med mat. Kommer det i kaninkött här sen också? Eller? Har du något Låt kaninkött i frysen? Låt mig vara negativ för fan. Sluta försöka vara som alla andra. Det är det värsta som finns när smaksätter både drycker och chilipulver och sånt där skit. Vad fan ska man göra det för? Det är ju chili. Mycket galenskaper i världen. Ja, det är mycket som man inte har koll på. Nej. Jo, jag har koll på det. Har vi någonting att kasta i? Har du någon soptunna? Ja, jag har den här inne. Ja, jävla bra skärpa då i knivarna. Nej, du. Nej, det är faktiskt så himla bra idag. Tycker jag. Men vet du varför? För Janne som du känner. Ja, han har lånat min Torek knivslip. Ja. Har stulit då? Nej, han har lånat den jävligt länge.
Det är lite Ove Sundberg nästan över det hela. Det är nästan Ove Sundberg. Ove Sundberg. En sån där som är aldrig lämnat tillbaka. En karaktär. Aha, som, menar... en sån som finns överallt som aldrig lämnat tillbaka. Du menar Henrik Dorsin? Exakt. Exakt. Jag skulle vilja gifta mig med honom. Kanske inte Ove Sundberg, men Henri Dorsin skulle jag vilja gifta mig med. Henri Dorsin. Från Provence. Ja, eller hur? Nu har de här fått lite färg. Och nu ska jag dofta på den här. Nej, kolla här. Det, alltså det är där grejen är. Det är ju så jävla mycket. Det är som sån här slimma eller en porrfilmscene på 70-talet. Det är liksom fast åt andra hållet. Det var ju det som gjorde liksom att jag vill åka till källan för att lära mig att göra en riktig paella. Och här blir man liksom det rökta paprikapulver som jag trodde var en essens i det hela. Det är jag helt också borta. Flera burkar som jag har fått utav folk som inte kan laga mat. Vi måste ha ett stort fat. Hur många paellor har du gjort på den här helgen då? Är det så här paradrätt som du brukar laga hemma eller nej, är det? Nej. Är du under vapenhot? Jag var ju valt att folk om jag skulle göra en oxfilé provençal. Ja. Åh, vad synd att han inte gjorde det. Nej. Det är mycket godare. Ja, men det blir till mycket enklare. Det är ju ingen utmaning. Nej, det här är ingen utmaning. Det är bara lite krångligt. Ja, det är ju många moment och så. Han jobbar ju den ihop sig själv där. Så där förstår ni ungdomar och ni är lite äldre. Jag har trätt på de här lite grann. Då rundar jag lite påfrästa. Och nu ska jag ta de här som du hatar. De här. Ja. Och just för att jag hatar dem nu är att det är plast... Handtag, ja. Oj, du fick inte det där i ansiktet nu. Nej, jag fick det i lådan där bara. De här, min vän. Ja, berätta. De fräser man av. Ja, kanterna på dem där. Lite grann, så att den liksom inte blir... Så är det glappet. Jajamän. Så att den följer som ett... Som en kvinnas BH. Ja. Kupas liksom. Mjukt och fint. För då... Ja, den här är ju bättre. Då är du rätt i det. Det är mycket bättre. Mm. Ja, vill du fräsa lite lök här nu eller? Ja, jag tänkte att vi går i med, som de säger folk. Vi går i med, vi går i med. Ja. Det är väldigt populärt. Ja, det är väldigt mycket att gå i med. Vi har det när vi gör kokböcker. Går ni i med? Ja, då brukar jag säga det. Nu går jag i med. Ja. Fast nu är det ju ingen kamera. Och då gör vi det med ett kolossalt ironiskt tonfall. Ja. Går i med saker. Så är det. Mm. De vet ju hur det ska gå till. Så att jag har tagit efter det. Då ska vi se. Det ska vara lök, det ska vara chili. Och den där liksom... Den här här min kär vän. Här Moberg. Där. Titta, har du lite? Du har ju tänkt på allting. Där har du. Tänk att när jag kom på det här att vi skulle göra skärbräde. Nu tänker jag så här, kunde man inte ha gjort ännu fler skärbrädor? Nej, det kunde man inte ha gjort. För det går inte att få plats med fler. Då kommer du inte runt, vet du. Eller hur? Du vill ju kunna ta steget in och jobba i den också. Exactamentus commodum. Det där är ju en habanero, så den får du verkligen vara lugn med. Den är bra. Inte jättestark. Nej, men fortfarande det är bättre, absolut. Och den tänker jag då att den vill man ha med, men väldigt finhackad. Mm. Har du sett de här som äter chili?
så här tävlingar, ja, i staterna. Ja. De sitter på en sån här smakpanel, 10 stycken, och så börjar de med lite svaga och så går, ja, de uppåt. Och så får de svettattacker då, ja, för att de är... De är ju helt galna, de människorna. Men de är blinda i sina smakpaletter. Och så. Tjejerna är... Ja, de är ju helt tokiga, ja, då. Helt jävla... Och det... För, ja... Mm. Du kör verkligen finhackat där. Det... Nej, det här är grovt alltså. När det gäller chili så måste det vara fint. Mm. Och så ska det inte vara några kärnor med. Som jag ser här. Det är så, va? Ja, det är ett oskick. Ja. Hela det där. Jag tycker jag är lite... Ja, nej, det är fan. Ja, herregud. Du har mycket att lära dig. Men ja. Sen är det frågan om... De här är ju kokta, fina... Ja, de är färska, eller? Ja. Ja, nej, utan de är ju kokta här, då. Det är ju fina bohuskräftor direkt från Bohuslän idag. Jag tänker bara på om jag ska... Vi klär av bakdelen och dekorerar dem. Lägg på dem i slutet bara. Ja, men man vill ändå ha dem ljumna. Ja. Så vi lägger skaldjuren och alltså musslorna precis i slutet, men ändå vänder med dem. Mm. Och så slashar vi på lite vin och sen så, så får den... Det var det att jag tyckte att de var så jävla stora. Jag hade gärna velat haft ibland det de ju... Ja, det är ju det problemet vi har. Att vi har bara stora på västkusten. Så skickar vi andra små upp till Stockholm. Det är ju så vi jobbar. Ja. Men då gjorde du fel i det här läget. Ja. Till Paella så skulle det ha varit mindre. Ja. Men jag förlåter dig. Ja, tack. Far, det var jag som stal de 40 riksdalerna när du segelflygklubbens kassa. Kan du förlåta mig? Du är förlåten. Tack, far. Så, då kör vi. Vitlök måste vi ha också. Ja, vänta. Kör inte i det där då. Mycket vitlök ska det vara. Och vitlök är viktigt. Och vi pratar. Skynda, det brinner på Ulvsunda. Länsman är redan där. Fyra, pastor Karlsson har syllat i dryck att vi får ge dem ett handtag i en rek och prick. Ja, det är det. Kör i vind. Nu känner man chilin faktiskt. För den kommer där på tungan. Det roliga är att jag hade bara på en sida. Så nu verkar på en sida. Har du en press med dig, eller? Nej, vi hackar. Jag hade gärna sluppit hackan, men okej då. Jag vill nämligen ha en... Vitlöken hackar mycket finare än den här chilin. Ja. Det är därför jag frågar om en press. Ines! Det är så här när man inte äger stekhällen själv. När man inte är hemma kan styra och ställa. Man blir bortbjuden då. Så är det. Då får man stå finhackare istället. Så det blir som pressa. Ja, du. När skapade du denna stekhällen då? Vad slogs det för tankar i hjärnan på dig när du tänkte att du skulle designa en stekhäll? Det fanns ju en förhatlig modell som jag inte tyckte var bra. Ja. Då gjorde jag en egen och sen kom jag på det här med skärbrädorna. Och nu har ju alla tagit efter det där. Och det nu vill man inte ta vitlöken först, va? Nej. Så nu kan du köra ner hela den där oljan. Vi ska faktiskt ta en smörklick också. Det är jävligt varmt nu. Men... Ja. Här är lyxsmör. Ja. Det här är lyxsmör, men det bränner ju inte fast i varje fall. Så det är riktigt bra. Så. Så vet vad du håller på hela tiden. Skräpper det. Jaha, det blir liksom som en smörolja. Ja. Det är 100% olja här. Och varför inte bara smör? Det är smör. De tar bort proteiner, salter, vatten, allting. Så det blir 100% fett. Då kan du köra i tomaterna så klipper du dem som satan i gatan skulle leta borr.
Här är mera chili, det ska i också. Sen har jag gjort en egen kycklingfond. Ja. Linus har ju höns här uppe. Så att... Då brukar vi gå upp och nacka emellanåt. Ja. För att få lite fond. Mm. Och vi får alltså så mycket ägg nu så att vi kan ge bort till vänner och bekanta. Det är roligt. Sen på vintern så är de ju lite mindre benägna att värpa. Men just nu får vi så mycket ägg så vi kan inte äta upp dem. Och sen ibland så stryker räven omkring där så man får passa. Och ibland blir de gamla och trötta kycklingarna och tupparna. Och då när man är duktig och orkar, då gör jag faktiskt höns i currysås. Det är ju ingen som gör längre. Och kock och värn förstås. Och så tar jag skroven och skokar fond på det. Och det där, idag har vi en sån. Ja, vad härligt. Så att det är ju underbart. Det som är så skönt med den här stora pannan är att man liksom kan få med sig allting. Varenda litet korn här kan du få in. Varför jag vill ta bort det där, det är för att det här skulle få lite... lite egen tid som barnföräldrar säger. Ja. Men ytterligare då ett fenomen, då kan man dra upp det här lite grann. Men det här ska ju nu liksom hålla på och svälla och sådär. Sen är det ju då den enda grejen som är annorlunda mot en stekpanna, det är när man jobbar med en sån stor stekyta så har ju fukten en vilja att avdunsta mycket fortare av naturliga skäl. Stekytan är mycket bredare och sådär. Så att här tarvas mycket vätska och buljong i det här fallet och vitt vin. Det kommer minst den flaska kommer gå. Och sen har jag nästan 2,5 liter, men jag bryr mig aldrig om mått och sånt där. Men det är någonting sånt. Nu kan det här få dansa i alltihopa. Men den var tvungen, förstår du, Johan, att känna. Känna sig att den fick liksom vara i centrum en stund. Mm. Mm. Så att den känner att den får vara med. Ja, eller hur? Gifta sig lite bättre sen. Precis som att du känner ibland i några ögonblick att du får vara med här idag. För annars är det ju du som står i apparaten. Ja, precis. Ja, det är ju inte turtal om vem som pekar. Du är ju så här. Du pekar väldigt mycket med hela handen. Ja. Jo, men då är jag själv. Men nu har du ju kommit till källan. Ja. Då är det bara att källan till alls verklighet. Ja. Som har att göra med mat. Och då får du bara passa in det i leden. Men det har du förstått. Ja, det har jag förstått. Det har jag förstått. Så det är inga problem. Det är klart så gärna. Nu underbar liten lättförstående man. Ja, det är ju lätt att bli fast vid den här matlagningen också. Jag köpte ju min första hälla av det för 10 år sedan. Så att, och det har ju varit många, många fina kvällar och dagar efter med den i trädgården. Det är ju helt fantastiskt att samlas kring den. Så att, Någon enstaka gång kanske att jag vill ha en lite grilla. Ja, men nästan jämt så föredrar jag det här. Du får med såserna, du får med smör, du liksom, och så det här du kan lägga upp och lätt att servera. Ja. Och det som är fördelen med grillen, vi har inte slängt bort grillen på något sätt. Vi har kvar den. Vi använder locket. Ja, och så lägger vi på. Använder grilllocket på gången om året. På den här? Ja. Det brukar jag också göra. Så, så man kan koka lite grann. Exakt, och det är därför man ska ha kvar grillen. Så att man har ett ställe att förvara locket på. En mycket populär sak, men som barnföräldrar har gjort, har jag hört. Och rent den, slå i majsolja och så i med popcorn. Ja. Och då vet de sticker nästan 2 meter. Och så får man sätta något skydd här för de här ungarna är ju i den här höjden.
Och så får de poäng när de plockar med munnen. Det är bara det roligaste de vet, säger de. Okay. Men då får man se till att man inte springer in här med tänderna. För man ska ju vara så jävla PK. Men det är inte heller snyggt när de går omkring och har spruckna läppar och sånt där. Mycket roligt för de små. Och sen kan man ha för de vuxna. Så kan man på småtimmarna gå här och plocka lite. Och sen är det bara bränna ur den, dra ur den och slänga på en liten korv. Eller varför inte en Biff Rydberg så där fram och två bläcker på natten. Så är det. Nu är det så här att egentligen så är det liksom klart. Ja. Men ska det vara med i det här? Det ska fucking in i det här så och sen på med något slags lock eller nej, vad? Nej, utan inte. Du bara det låter inte. Det ligga på. Nu kommer det här. Och det här, du vet, det kommer att ånga bort. Så det var en halv flaska där. Ja. Och det är inte för att jag är så särskilt förtjust i att bara skvätta med vin. Nej. Utan för jag vet, efter att ha gjort det här i 30 år, att det bara doftar bort och sen ger en jättemättnad. Det är en härlig... det här kommer ta en stund nu. Sen ska jag vara lite mer chili. Den är bra den där, men den är också... Det är lite därför jag använder de här. Men det är bara skönare i bladet för flickan. Men nu råkar jag på med min sämsta också. Ja. Jag har ju några stycken som alltid nere. Därför den hade mest folkina. Det är typiskt killar. De vill visa att de har varit med lite. Att vi har varit ute och rest. Tjejer med Gucci-väskor. De vill också visa att de har varit ute och rest. Eller hur? Har ni haft saffran i eller? Nej, bra att du sa det. Det skulle vi haft i lite tidigare. Ja. Det skulle vi haft i där när vi... Men det går jättebra nu. Det är väldigt många nyanser av rött idag. Och känner du... Direkt. Känner ni saffranen där hemma i stugorna? I stugorna. Jag kände det goda vinet nyss, den ljuvliga Sauvignon Blanc som blommade ut. Men det här var ju faktiskt... Ett torrt vitt vin. Varsågod. Tack. Där har du den. Så. Jag hade inte gjort med en burk tomater till, hade inte gjort något. Men det är inte så att det... Jag tror att jag drar på det lite grann nu. Och när vi känner, när du och jag är överens, Johan, om att nu är det bara 5-6 kvar minuter till riset är det där som det ska vara. Al dente kan man kalla ris för också om man vill. Då går vi in med kycklingen och korven och så får det jobba en stund. Och de kräver bara 5-6 minuter kycklingen som den är där eller? Nej, jag stekte den ganska bra. Ja. Den där kan du få finhacka. Det var kul att jag får jobba lite grann också. Jag känner mig som en sån här... Jag är bara att göra allting själv så jag tycker att... Det är lite jobbigt att ha någon annan. Nej, jag har inte gjort någonting idag, känns det som. Jag tycker du har gjort det mesta. Så, nu ska du få se. Oj, oj, oj. Ser du? Och då tar man lite vin här på. Oj, så man får med sig det där. Jag har ett par minuter kvar. Det är lite mycket syra i det nu, men det går bara snart på. Mm. Väldigt bra början nu. Ja, bra. Men du ser att riset är fortfarande hårt. Men jag tror det var bra att gå i med. Nu gick jag i med någonting. Nej, men det du sa här, jag ska berätta en historia om hur det är för er med det här med potatis. I skalet på potatis så sitter det väldigt mycket av näringsämnena. Och det är absolut nyttigt att äta. Men när jag var en ung kock, då var det förbjudet annat än på, naturligtvis på nypotatis ute på landet. Men även där så skrubbade pappa dem. Framförallt farmor som lagade mat här till slottet. Hon fick lära sig att skrubba potatis och de var som pingisbollar. Så det är inget fel att äta skalet. Men nu är det liksom legio. Att skalet ska vara på när du till exempel
en lenrimmad lax och dillstuvad potatis. Då kommer det in med skal på. Jag menar, då ska man i fängelse. Och det är liksom, det gör de här unga människorna. De har ingen aning om vad fan de håller på med. Man serverar inte en dillstuvad potatis med skal på. Punkt slut. Och det är alltså 9 av 10 gör det. Och det beror på helt enkelt när man är född. Och då finns det ändå skalad potatis att tillgå i restaurangmiljö. Det är ju, kommer ju påsar. Nej, men det är ju förbjudet. Det är ju förbjudet. Det kan du inte köpa färdigskalad potatis i påse. Det är ju om de ska göra det enkelt för sig, menar jag. Det finns ju ingen matlagning längre. Det finns inga råvaror heller. Allting är manipulerat och allting är fusk. Men vet du vad? Jag är inte bara gammal, jag är bitter också. Jag är inte bara bitter och gammal, jag är sur och förbannad också. Vad tror du nu, Per? Ska vi, nu är det fredag, va? Ja. Vi tar en, vad heter en chol mignon. Filet mignon nästa. Ja, vad duktig du är, du har haft den på den is. Ja, ja, ja. Lägga på isbädd hela vägen upp hit. Vad smutsig det är. Ja, jag vet. Det är någon som har stökat. Ja. Det är du som har stött ner. Ja, det är det. Ja, förlåt. Ja. Wow! Bravo. Oj, det var mycket svinn då, men det får vi leva med. Men du gör alltså sabreringar i alla program, eller? Nej, förra året. Alla program förra året. Jag hade ett nyårslöft förra året. Det var att dricka mer champagne. Ja, klarade du det då? Det var att dricka... Då sabrerade jag en flaska per champagne, så det blev nästan 52 stycken det året. Okay. Men sen var det så jävla dyrt nöje och så finns det så mycket annat gott att dricka än champagne också. Så att, Charles Mignon, vet ni så? Den är jättefin. Mm. Torr och fin. Mm. En berga mot tors. Och ett kalkbrott kan jag känna. Och då ska jag göra en liten kort sammanfattning av nutida läge. Nu har det här fått gotta ihop sig och Ivory-riset som vi använder idag. Som är ett sorts paella-ris har jag bestämt att det heter. Det är nu ett par minuter från fulländning. Det tar mycket längre tid med ris än med pasta innan den blir al dente. Och vi ska ha lite mer chili. Vi ska ha inte mera vin faktiskt den här gången. Som jag alltid brukar forsla med. Och lite svartpeppar. Men vi behöver ha lite vätska där. Min egengjorda hönsbuljong ifrån hönshuset. Som också var farmors hönshus en gång i världen. Sen har man lite, kanske en bränd sån där grej. Och då kan man ta bort den så man slipper få den i resten. Det vill man inte ha med. Ja, det är ju sorgligt. Eller hur? Ja. Och sen kan man dra ner det nu. För nu är vi inne på kleinkonst här. Det är alltså en finlir på kleinkunst. Kleinkunst, ja. Finlir. Ja. Vad har du på värme nu då? Har du, nu drog jag ner på minsta. Ja. Men det är inte på minsta för båda lågorna är på. Det, är, det heter ju faktiskt paellabrännare, den här som sitter. De kommer från Spanien. Som sitter under. Och det är en ring som är så ungefär. Och den andra är som en ratt, kan man säga. Mindre sportratt. Och så kan man laborera med den här då. Och laborera med... att lägga ut där, för naturligtvis blir det svalare om kanten är. Och där kan man lägga då upp saker och ting som man tycker att man är lite mer klar med. Så nu börjar den här närma sig någon sorts idealläge, tror jag. Det här har unga fröken Anna skalat med sina små sköra konstnärliga händer. Tagit bort alla smutsiga. Alltså de doftar till havs. Till havs. Till havs. Du järva. I med dem. Sen hade jag velat ha de här mindre. Tycker du verkligen att vi ska skala dem? Jag tycker inte att det behövs. Det är ett jävla arbete. Ja, vi skickar sådär. Och det lilla vattnet som kan komma i de här. Efter de här. I och med att de var så rena och färska och allting. Så kan det lilla sältan i det vattnet få åka med här.
Varsågod. Tack. Ser ni nu? Du ser jävla skön här. Alltså det här är ju på riktigt. Nej, men det här kan du servera vilken bondjävel och vilken påve eller konung som helst över hela världen. Det blir inte bättre än så här. Ta skeden med mig. Känn på riset. Och berätta om din inre upplevelse. Och var ärlig. För nu har dagen är ändå förstörd. Jag menar, så tar det här 5 minuter till. Det skiter jag i. Mera fukt. Mera fukt. Här vill man ju... Ja, ta din tid på det. Smaka i lugn och ro. Och känn hur det känns. Jag känner smakerna och det sitter den. Du är ett extremt gott djup i det. Must och syra och sälta. Men riset är sådär gott al dente. Lite klibbigt. Ja. Någon liten minut till, men inte mycket mer. Nej. Inte mycket mer. Okej. Okay. Sen kan den ligga hela eftermiddagen efter det, men ja, just det. Någon liten minut till. Ja, jag har det 100% med det. Men smakerna sitter definitivt. Du har helt rätt. Mm. Det är extremt bra djup här. Mm. Och hettan är inte överväldigande på något sätt. Nej, det tycker jag kanske att... Kunde jag få bestämma, kunde jag kanske haft i lite mer chili. Eller... Ja. Tycker jag är en bra jag som passar alla. Jag tar den här löjliga jävla chipotten då. Ni ska få som ni vill. Bara visa att jag inte är rigid. Så blir det också en sån trevlig för... avslutning på det här programmet. Nu är det slut på hönsbuljongen, så nu kan vi ta lite vatten. Nu tar vi vattenslangen. Lite vattenslang. Ja, jag drar den här bort. Inte så vulgärt, gör det lite sådär så att... lite sådär strid liksom. Du är ju vulgär. Nej, men det måste liksom göras som att vattnet har en eget liv. Alltså att den är... Där det är liksom en nu går vi med lite vatten från sidan. Så flickan... Du vet vad de fina flickorna sa på Djursholm? Berätta på så. Jag förlindrar en skäl. Så att det lyckas liksom vara en gulka fin. Okej. Ska jag fara på mitten? Sluta bara. Vi ser vad som händer med den där otäcka paprikan då. Fantastiskt. Åh, vad mycket bättre än den. Alltså jag tror det var svårt att göra en så här riktigt god meja, men när jag ser dig Per, alltså du är ju helt otrolig, du har ju svängt ihop detta. Det är sånt här, du är inte sömnen på nätterna va? Ja, men det är inte svårt att göra meja. Men du vet, det är som murare till exempel när de står och lägger, när de lägger gassten. Mm. Knackar lite, sopar ut lite sand. Enkelt ut va? Tar en hammare och slår bort en bit. Det är för att de kan det. Och det är ju tur att vi är olika allihopa. Jag är ganska bra på att laga mat. Du har mycket att lära, men du är på god väg. Mm. Och skoja med bara. Jag är ju bra redskap. Ja, eller hur? Så det är roligt att titta på folk som vet vad de gör. Ja. Sen är det så otroligt mycket man inte kan. Mm. Det lilla man kan man försöka briljera med. Ja, absolut. Tack för att du kom. Skål. Vi ska lägga absolut upp den där sen. Tack så mycket. God jul! God jul på dig! Och tack för att vi fick komma hit. Mm. Mm. Tack! Vad trevligt att ha er här.